شالوم شالوم بيتسب إخزابير أملاخ سلام تأجانا كروسوس مسكولهم يو كما يسانيكم هيسان جيتس فشاملين جيتس فريدو جيتس مود وارمير لو مدما خم تقول لجيزي نمعالتنا هيوت زهبا ناي هيوت قال ناي سماي قال نكافولو نزبلة سمعالت زخون زبلة سقال حيزنا مزينا لنا وإذا ska vi få ta del av det levande ordet, ord från himlen som är för den här dagen. لو من نكافولو قال نملقو نتنققلو سبدي Och dagens ord det är, var vaksam med vad du fyller dig med. لوكاس 6:45 I Lukas evangeliet kapitel 6, vers 45. أف كملأت لبي إززاربو مو اتحياواي سب كابتو تصبق مزقب لبو تصبق يوص اتخفو دما كابتو خفو مزقب لبو كفو إزوص. Det står en god människa bär fram det som är gott ur sitt hjärtas goda förråd, men en ond människa bär fram det som är ont ur sitt onda förråd. Hennes mun säger vad hjärtat är fullt av. أب هيوتنا أب لبنا زملاء نعقو بمزرابنا إنا ننبرو. I livet, vi lever det ord som vi har fyllt oss med, det vi talar ut. سلازي أب هيوتنا كابتا حدا أزينا خنت انقعلو زلنا انتاي نوت زي كونس انتاي نوتي. Så det viktigaste sak vi behöver överväga och förstå i våra liv är, det viktigaste är inte vad vi talar ut, det är vad vi fyller oss med. مخنياتو بأخان تاي وطئتنا بخان تأتي. Och det är för att resultatet av vad du har talat ut, det är vad du har fyllt dig med. لو متنبرو زولكم نابرات مالنا يزقتكم ما حسابو تسيتيو. Så det liv som du lever idag, det är de tankar som du har tagit in och fyllt dig i gårdagen. سلازي نابراكم لومي كونكم انك تنقعلو تقولو. Så era liv, det är inte idag du behöver vara försiktig. مخنياتو نايلو من نابراخا لومي كنتنقعلو دونجيخا. För att du skulle vara försiktig för ditt situation för idag, det är redan för sent. مخنياتو أوريدا آتي سيقلت إزول لحجي. Och det är för att det har redan kommit in och det börjar manifestera sig nu. كتأتخل لك إيخا خطنقعدل لك. Det är när du ska mata dig in så du behöver vara vaksam och försiktig. نتصبح دما لكعكم أولومين هنتنقعلا. Och det är samma sätt för morgondagen, det är idag vi behöver vara försiktiga. بزحات سبات بزراربو دسايبلو منيو. Många personer är inte glada med deras sätt de pratar. بنبابرو دسايبلو منيو. De är inte glada i deras livsförhållande. ነገር ግን አዘራርባ ኻን አነባብራ ኻን ውጽኢት ናይቲ በዓይን ኻን በእዝን ኻን በእምሮ ኻን ዘአተወ ድምጺ Men det är resultat av hur du pratar, hur ditt levnadsstandard är och hur ditt liv ser ut. Det är resultat av vad du har sett och vad du har hört och vad du har tagit och matat i ditt sinne. ስለዚህ እዝሎም ኣብ ደገ ትነብሮ ዘለኻ ውጽኢት ናይቲ ዘይርአ ውሽጥኻ ተቐሚጡ ዘሎ ሓሳብካ እዩ Så det som är synligt, det du lever ditt liv just nu som du ser, det är resultat av det som är det fördolda, vad du matar dig med ditt inre. عندك بلوص نجار نخري أخي كفتك بلوص عينة يوت كابخا خوت سايت تصب. Så förvänta dig inte att du ska se vackra saker i ditt liv om du inte öppnar dina ögon för det som är värdefullt att kolla i. أذان كان بلوص دمت أخي كيت ألخا بلوص عينة يوت كابخا خوت سايت تصب. Förvänta dig inte att du ska få höra och se bra saker när du inte låter dina öron höra det som är värdefullt och bra för dig. أمرنا بمحدث حسابنا خيتلوت بزبلت أنا براخن مالا لساين تصب. Så låt oss inte förvänta vi ska ha ett bra resultat av våra liv, våra val vi gör om vi inte förnyar vårt sinne för det som är vettigt och bra för oss. كساب تحلمو زلخان تملؤ زلخان ببينو زخونة تتحلمو زلخان تمني طرح كوين اخترفي. Och det du drömmer om du inte lever det kommer endast fortsätta vara en dröm. نونو كل جيزي كتسمعوا كلكم كتريئوا كلكم كتحسبوا كلكم ناب حلمكم كم زبصحكم تنجر قصعنياتكم. Så var alltid medvetna att allt det du hör och det du ser, det du tänker och funderar på, det är det som kan göra det att du kommer till dina drömmar. أفزمل أطرح توصو. För ett mun talar endast ut det den är fylld av. متحف دما هيوتن موتن أبسلت أن لسان يزولي لوي. Guds ord säger liv och död är i tungan. هيوتن تمليخا هيوت كتزاربيخا. Om du är fylld av liv, du kommer tala ut liv. هيوت تدي مليخا جن هيوت أي تزاربنيخا. Om du inte är fylld av liv så kommer du inte tala ut liv heller. تايوزات وكم زولو. Så vad är det som du fyller dig med? أمركم أبي يزوع زولو. Vart är det era tankar spenderar sina timmar? أذانكم مسمن يزوع زولو. Vem är era öron med varje dag? عندكم نماني تخفيت زوع زولو. Vem är era ögonen öppna till? بتريئوا بتسمعوا بتحسبوا تتنقوا. Så var vaksamma med vad ni ser, vad ni hör och vad ni tänker på. متان بتزاربون بتنبرون كتنقوا. Att ni ska också kunna vara försiktiga med vad ni talar och hur ni lever. سكم سايكم زيلكم عوجو. Så proklamera med mig just nu. أملاخي حيله هو تيبلو. Min Gud, du är min livs styrka. أيدك من يبلو. Jag kommer inte bli trött. أملاخي سلامي يبلو. Min Gud är min frid.
አይጨንቀኝ ይበሉ Så jag kommer inte oroa mig. አምላኬ ህይወቴ ይበሉ Säg Gud att du är mitt liv. አሞት አይነብርኔ Det är därför jag kommer inte leva i död. በትዝበና ኃይሊን ሁሉ ይኹሌ Med det kraft jag får från honom så förmår jag göra allt. በኽናፍ ንስሪ ኩሉ ጊዜ ንላዕሊ እዝወጽ Och som örnen så lyfter jag upp mig alltid uppåt. ስፍራይ አበረኽቲ Och min plats är på höjderna. አሜን Amen. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ይኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrade. Guds frid.